Ah, jag poppar en urra. Vet du vad mer som var länge sedan, Love? Vad då? Vet du vad mer som var lite länge sedan? Nej, berätta. Lite Kylie Minogue. I can't get you out of my head. Jag kommer. Men lol. Oh, nice. Så går man och försöker stänga igen fönstret. Jag hänger i fönstret. Ovanför. Ja, hon har sköt mig i luften. Bra att jag sköt henne i luften. Karaktären hjälp! I typ hjälp! Filmhistorien. Hjälp! Gör du det, Marco? Hjälp! Ah? De ser mig! Nej! Ah? Nej! What? Sån jävla tur jag hade. Kod är grundton, ters och kvint. Du sätter, om du går till C, vet du vad C ligger? Well, alltså, ja, men är du C minor eller C major? Nej, major. Nu börjar vi med C major. Major. Oj. Oj. Snyggt. You got this. Men. Åh, en måne. Nej, fel vapen. Jag ska bränna dig. Bränn. Titta! It happened again! Varsågod. Vad ska du göra? Jag ska röra mig. Hon är där i korridoren. Nej! Jävla mongo! Jävligt ljusigt. Ja, det är fast. Jag sköt sönder den där. Du går inte att skjuta sönder den. Jo, jag gjorde det. Candela destroyed. Kan man skjuta sönder Jinx flash? Ja. Jaha. Ja. Såja! Kan man göra Sojourner Grape så kan det säkert flyta i min hand. Men Marco! Vadå? Tvungna att ta sig. Sätt mig i köket. Oj, va? Haxande. Jag har ingen aning vart han var. Men han sköt på mig och träffade dig istället. Åh fy fan, vilken tur han hade! Jag orkar inte! Res dig inte upp om man sköter. Jag står bakom dig. Mm. Det tänker jag att... Utan mot oss så får han en double kill och det är jättenöjt för då blir det one on one. Jaha. Du bara orkar inte vänta. Nej. Chas. Boost oss. Huh? Nej! Jag dog. Jag sköt ju honom. Ah.
Jag tror han kastar blint. Jag tror han var flashad. Drönare. Snyggt. Också. Okej, du räddade mig. Kan du rädda mig också? Ja, bestäm dig. Ska jag rädda eller rädda? Jag har klart av det här spelet. Det är ett skräckspel. Ja, men typ. Autobomar. Confuse out. Okay. Ah! Där är en! Det är Frost. Vad skjuter nu? Okej. Blackbeard är död. Be careful, Caballero. There's the Ash over there on the right. Well done. Var det Ace eller? Nej. Jag tror att Io räknas som världens största intakafé. Vad är bakom dig, Lav? Nej, inte världens. Sverige. Noll! Han var för fan ond! Vad är bakom dig? Snyggt. Jo. Vad fan? Alex Wood. Ja men tjena, det där var headshot. Jajamän. Oj, farligt Alex. Jag har varit bannad för det där. Jag vet. Han kommer bli bannad. Ja. I 27 minuter. Nej, Alex har inte så mycket reports fast blir bannad för det. Nej. Jo. Jo. Wow. Wow, det gick fort. Ja. För main entrance. Ja, ovanligt att du ställer dig på en jävla tvättmaskin. We love the tvättmaskin som är pointed to merit. Ja, Monty är här. Fucking skjuter sönder min... Nej, ifall jag hade skojat så hade jag sagt typ såhär, knack, knack. Du hade bara... Vem där? Jag hade bara... De är inne på min pointer, det är väl. Oh, jag fick båda. What the fuck? Så jävla cheesy. Ja, inte värre än Blitz. Nej. Nej.
Så ja.